Ett steg framåt och 10 bakåt. Nej, det ser mest ut som det. Jag var tvungen att ta bort båda strålkastarna och framskärmarna för att kunna svetsa klart frontbumpen. Men nu är den faktiskt färdigsvetsad. Vissa ytor svetsade från insidan med, till exempel kanten här ute. Där. Och sen har jag svetsat de här små ändlocken. Och sen är faktiskt allting färdigsvetsat. Det enda jag ska göra det är invändiga förstärkningar på den här. Men det blir inte just nu. Då ska den återmonteras först för att se var den ska sitta. Så du jobbar väl lite bak ett tag, tycker jag. Ja, bak har jag dels svetsat skarvarna. Där och där. De är färdigsvetsade. Sen har jag även gjort fästpunkter ovankant och underkant. Och tagit ur uttaget för dragkroken. Nu är det ju som så att vi har ett par gamla avgasnotchar där. Och de ska vi inte ha kvar. Plus att den här täckplåten ligger lite konstigt där, men det fanns en tanke. Jag tänkte faktiskt fälla in 2 stycken backstråkastare där. Så jag har ritat lite om man tittar. Så ser man. Och här är tanken att den ska fällas in. Sen blir det lite klurigt att hitta fästfunktionen för det hela. För det blir ett litet konstigt plåtbläck som ska anslutas mot det där och svetsas mot den där. Men vi börjar väl med att såga upp hålet. Det är ju roligt nog, tycker jag. Så får vi ta det därifrån. Häng med, för nu ska det bli backstrålkastare. Gamla raggarknepet igen då. Hålsåg, komisk julgran. Kärt barn har många namn. Då får man en schysst radio och så sågar man bara rakarna däremellan. Så det är dags för lite luftsåg. Tada! Vips så sitter de 2 första backstrålkastarna. Jag har ju 2 till så vi måste ju komma på var de ska sitta. Men det ser snett ut, men man lurar sig på den här linjen. För den här linjen går bakåt och då ser det högre ut där än där. Men de är i linje med varandra och de är raka. Och det gäller att försöka komma på vad vi gör av de andra 2. Jag gillar symmetri, men det är ju fan svårt i det här läget. Vi får se. Jag får plocka lite och se. Funktion ska det ju vara också, inte bara utseende. Så ja, jag har ingen idé än så länge faktiskt. Tomt i pallet, så vi får återkomma när jag listar ut vart de hamnar. Tjoho! Tjoho! Strålkastarspecialisten Johan. Ja. Ja, är du nöjd? Ja, det ser väl bra ut. Där är de. Och så kom de 2 nya. Eller nya och nya, alla nya. De andra 2, de kom längst ner. Mm. Då ska de bara riktas in lite sådär. Men enklast och bäst ibland. De nedersta där, de sitter faktiskt rakt i balken som är ramen. Som är dragkroksinfästning, det är alltid allo. Men det där kommer nog fasen lysa när man lägger i backen, tror jag. Ja, tror jag. Är det blåtands kabelöverföring där, eller? Ja, precis. För härifrån, det ser, härifrån är det blåtand. Det ser lite vissigt ut när det bara hänger sådär. Och där är blåtandsantenn bara. Nej, du har lite eljobb att göra på den här sen, Johan. Mm. Det får vi ta under jullovet. Ja, nej, men då hittar vi på något nytt. Ja. Fränt. Ja. Så sexig ser en stålstötfångare ut när den är färdigsvetsad. Jag har bara en liten grej kvar och det är att kapa ur. Ni ser här så får en lite större springa. Så det blir lite spel. I övrigt är han klar. Och jag är skitnöjd. Den har varit asfrän. Stenhård helt enkelt. Det är nästan läge att montera på ljusen bara för att se hur det ser ut. Bara för att montera bort dem sen för att jobba vidare. Ja, men det här har varit coolt. Så vad är idag? Idag är torsdag. Det tog alltså 2 timmar på fredagen. Och sen hela lördagen, hela söndagen, hela måndagen, hela tisdagen, hela onsdagen och hela torsdagen. Men då har jag i och för sig springit emellan med lite småtjapp, så jag har gjort backljus och lite annat små vilda idéer som kommer framöver. Men nu kan man nog säga att fronten är färdigfabricerad. Sen är det lite puts och flippjobb. Men i det stora hela klar. Check på den. Vad säger ni? Vart en ball eller vart en ball? Tycker ni annat så får ni inte säga något. Så enkelt är det. Ja, ibland snubblar man över en sanning som man faktiskt inte hade räknat med. Jag satte ju dit. Ska vi se vart de ligger. Dum, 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 dum. Mina små balla huvlås.
tusan har gjort av dem? Jo, där. De här små satte jag ju dit på den här. De var ju oerhört tajta att få att funka. Och det är dubbelplåt och den kom precis så långt ut i radien som det går att få den. Och då stämde den ju med skruvhålet som redan fanns där. Och det gjorde jag i en vettig arbetshöjd, alltså bilen ungefär 5-10 cm ovanför backen. Och sen satt den där en vecka, 14 dagar, och så skulle jag öppna upp den. Och då, jag fick inte de här låsen att släppa. Och nu, igår kväll, så upptäckte jag varför. Jag la upp den här fyrkantsprofilen. Så la jag den kant i kant mot den skruven där borta. Och sen tog jag en markering var den var och så gjorde jag ett streck och så hissade jag upp den och då diffades det här mycket. Så vilar jag så nedsänkt och upphissad så är det inre strecket. Så nu gäller det att få den här att fastna. Och det är liksom bara karossdelarna som rör sig tack vare att ramen rör sig sannolikt. Ramen är aldrig stum och det ska den inte vara. Men karossen får gärna vara stum för annars kommer jag få bryta med huvudlåsen. Så jag har varit uppe på det blåa Speed Parts Centret Biltema. Så jag har faktiskt köpt en M10 vantskruv. Och gjort två fästöron så ska jag prova att svetsa den upp i hörnet där. Och hörnet där. Och jag sätter bara ett par loppor för jag vet inte vilka krafter vi pratar om. Om det är flera hundra kilo eller bara något kilo. Jag tror inte det är så mycket. Jag tror inte alls det är mycket. Så tanken är att jag ska sätta två loppor på sidan. Och sen ska jag helt enkelt prova att hissa och sänka och se vad som händer. Är det så att du säger pang och svetsloppan släpper direkt, då är det större kraft än så, då får vi ta på något annat. Men det här är ungefär vad jag skulle vilja åstadkomma för att inte behöva jobba arsla om jag får lösa problemet. För den går ju fri från motorn och motorkåpan där och den går fri från kylarslangen. Först var jag på väg att sätta stavfästena här ute, men då ligger den precis och gnuggar mot slangen här och det är ingen lyckat. Och dra om den slangen, onödigt jobb när lika bra kan fitta fästet. Så vi sätter väl två loppor så får vi se om det löser problemet. Inte vad jag hade tänkt mig, men det är bara att rätta sig efter spelets regler. Ja, då sitter han med två små loppor. De satte jag i upphissat läge. Nu har jag sänkt ner bilen som står på backen. Och tanken är då, nu vet jag ju att punktsatserna höll och det är inte mycket till punktsatser än. Och då är frågan hur mycket spänning är det i den här. Så om jag med vänsterhanden bara tar tag i den och så testar vidare. Så går det alldeles utmärkt. Då vet vi att det inte är mycket spänning där. Då tar jag och svetsar den där och så låter det svalna och sen justerar in helt enkelt. Kanon, lättlöst denna gång. Då ska vi se, nu har jag justerat pinnarna. Justerat staget, nu håller avståndet är samma oavsett om man har bilen upphissad eller nedsänkt. Och om vi då lägger ner huven ska man kunna trycka till där. Trycka till där så är det låst. Och så ska man nu inte justera skärmen, det är ju bara vika ut den. Men baggis. Trycka upp. Trycka upp. Och öppna. Går hur bra som helst. Så ska vi prova att hissa och se vad som händer. Det var ju bara i det här läget det funkade förut. Ja, den låste direkt. Låst direkt. Funkades utmärkt. Öppet. Öppet. Kanon! Så ett enkelt stag löste problemet. Sen ska vi göra någon lösningen. Den där muttern som sitter där, den faktiskt svetsade den. Så egentligen behöver vi inga öra här nere. Så det blir nog bara att köpa en bättre längd på skruven och sätta där. Så behöver vi inte ha den där kontramuttern överhuvudtaget. För det var som sagt inga krafter på det heller, så det blir perfekt. Ja, där satt ingen. Det är svårt att ta bort den. Då sätter vi check på den felfunktionen. Ett steg framåt. Ja, sådär. Nu har det tillkommit 5 stycken 26 eller 28 mm hål. Det är så enkelt att när strålkastaren sitter här och den feta kabeln kommer ut på baksidan, då vill vi att den går rakt igenom. För att samla ihop kablar utvändigt, det tycker inte jag blir estetiskt tilltalande. Så nu försvinner alla in rakt bakom strålkastarna. Och sen får vi hitta på någon
kopplingsfunktion på insidan. Men ja, fem hål till, ett steg framåt mot färdig bil. Ja, jag börjar titta lite på avgasupphängning, tänkte jag säga. Avgassystem, slutrör, hur jag ska göra. Och då såg jag bort den här sista biten som satt där. Då såg jag den eminenta svetsen. Den hänger i luften. Jag har ingen kontakt alls. Ja, där ser man det. Hänger helt i luften. Inte bara en kallsvetsning, totalt värdelös kallsvetsning dessutom. Sen vet jag inte om gängstång är det bästa alternativen, men det är klart, var väl vad man hade liggande. Den här slänger vi. Mannen, myten, legenden. Tjena! Vad står du på tröjan? Öronvax? Angel wax. Angel wax. Är det till att vaxa benen eller? Det också. Ja, det också. Hörru du, jag fixar en grej. Vad? En grej? Kom ska vi se, kom. Det är ju som att du fixar mer grejer. Jag såg då avgassystemet där. Ah, det är fränt. Det är fränt. Mm. Så jag har gjort ett första hål där. Den ska ut där alltså? Ja. Och nu blir det enkelpipa för det brölade så förbaskat när det var dubbelpipa. Så det här hålet ska tas upp snyggare men måste börja någonstans. Och tyvärr är det ju börja. Tyckte du klent ut det där? Ja, klent och klent. Alltså avgassystemet ska inte hänga i det. Men det är ju bara tre tum. Ja. Ja. Så det är väl mer än 3 tum på den ledden och på den ledden är det nog ganska prick 3 tum. Men det ska bli lite luftspalt där sen. Men det blir bara ett rör ut eller? Ja, det blir bara ett rör. Vi kör singelpipa. Ja, funkar ju. Det är skitsamma. Ja, ja, ja. Jag gick upp i skrotlådan och först hittade jag ett rör där som... Ah, det går nog att använda. Men så det gjorde det inte. Den var redan avkapad här ute. Och när hur jag än provade så... Nej, det räckte inte till. Så nu hamnade jag tillbaka i skrotlådan. Och så hittade jag en liten flippa där. Och så, det slutade med att jag gjorde den egen. Ja. En webbandare. Vad köper du dem? Det där är sannolikt Biltema. Okay. Inte säker. Kan de har det liggande så att säga. Ja, det är 2,5-3 tum. Är de kompletta då den här och den här? Ja, det är samma del. Ja. Mm. Och sen har jag bara gjort en avslicning. Så här ser utblåset ut. Det blir en liten flat tip på slutet. Nej, men vi ska promotera den här och se. Den här bilen har ingen lust att lägga jätteenergi på hur avgassystemet ser ut. Det ska bara ut helt enkelt. Ja. När den är så pass hög så alla kommer ju se den. Ja, man har ju den typ i ögonhöjd när man står bredvid. Typ. Nej, men att göra en avancerad där. Jag har ont om utrymme och jag vill inte dra någonting under den här tvärbalken bak. Och ovanför tvärbalken då blir det jättejobb att bygga. Mm. Och vi pratade ett tag om att eventuellt sätta någon sidepipe, men då måste jag gå igenom ramen och det är inte värt det. För ljuddämparen som redan finns, den sitter liksom där. Och då ska man bygga om dubbelrör med ljuddämpare på ställen där det inte finns utrymme och så vidare. Så där, nej, det fick bli simplicity. Ja. Men vi tar väl och promonterar det här då? Ja, tycker jag. Coolt. Kör på det. Åh, vad är det mutten nu då? Har ingen mutter med det? Åh, den är säkert i fickan. Jag bara att jag kom på den nu, va? Den måste ha mutter. Mutteri! Mamma, va? På tyska, eller vad är det? Ja, det är nog, ja. Jag tror det. Ja. Mutter. Mutter! Ja, det var engelska. Mm. Ja, men där kommer den ut sådär. Jo, men det där ser väl sportigt ut. Jag ska vila upp lite. Ja. Var de hämtar verktyg. Oj. Ja, men det där blir väl bra där. Ja, men det där kommer att funka det där. Tänker du så lite? Ja. Ja, jag tänker fullt. Det brukar ju gå så där då. Ja, kan man väl kanske säga. Vi måste bygga ett avgasfäste där innan vi skillar upp hur det ska se ut. Ja, men du har ju det här. Ja, men det går inte att ha blåtan där från till dit. Nej. Ja, nu ska den där sitta kvar där. Ska du sänka ner den då? Ja, det tycker jag. Ja, de där svetsarna är ingen skriver hem till mamma över, men jag är kast på svetsaluminium. Men jag har i alla fall fått det porttätt och tätt, så det är lugnt så långt. Men det är svårt att svetsa aluminium, jag har inte riktigt knäckt nöten. Och det innebär ju att man gör det alldeles för sällan, så man blir inget bra på det. Men jag är nöjd med resultatet, pipen går ner där och i ett senare skede sen ska den slangen kapas och så blir det slangöverföring härifrån och ner dit. Men nu när det här svetsat är klart så upptäckte jag en grej som inte var planerat. Vi ska byta kameravinkel ska jag förklara. Här har vi påfyllningen. Det här är ju jorden som har gått igenom den här svetsen på brickan. Men det här är bara slip av.
Jag hade ju en kona här som gick från 70 till 60 mm tror jag var. Och jag minns inte om jag någonsin provade tanklocket installerat och höll konan på insidan. Problemet verkar vara att konan slår i låsflärpen. Så den här svarta delen som är den vridbara som sköter själva låset, den slår i innerkanten, tror jag. Jag kan inte riktigt se, men jag tror det. Och det är typ 4 mm mer som locket måste in. Och det finns liksom ingen... Det finns inga 4 mm med den här konstruktionen. Du får bygga en egen. Den svarta delen får mejsla bort och så bygga en eget. Men klart onödig grej att torska på. Så om jag sätter i den här nu så går den bara in dit. Det saknas ju 4-5 mm. Tyvärr, så många steg framåt och något litet steg bakåt. Det är klart det går lösa, men jag hade inte ens sett framför mig att det skulle bli ett problem. Men det har varit ett problem. Men det löser vi en annan dag, tror jag. Det här är inte väsentligt just nu, utan det handlar om att modifiera ett lock. Kanske till och med ha ett annat lock liggande som ser annorlunda ut. Men det märker vi. En annan dag. Sådär, om ni undrar vad som låter så spörregnar utanför. Avgaspipan är klar. Den har en hyggligt bra. Och det där hålet, det var inget bra alls. Det var ett fel på alla sätt och vis. Det ritades ju efter hur röret såg ut när det passade mot baksidan. Sen när det väl kommer igenom så ändrar det skepnad och placering och allting. Så det här var tämligen dåligt att byta ut den här delen. Det är inte 5 minuters jobb. Så jag gjorde helt enkelt en liten sarg istället. En elliptisk sarg eller vad kan det heta. Så den ska nypas dit. Och så hoppas vi att det löser. Och den här sätter jag faktiskt med popnit. Jag vill inte hålla på och svetsa här. Så det är popnit på alldeles utmärkt. Så ta den nita dit när får vi se hur det ser ut med avgassystemet på helt enkelt. Auspuffanlage, saknar en upphängning. Nu håller jag fingret för att hålla den rakt. Men det är inte perfekt match. Röret när man släpper ner, det är rakt där bak. Det får vi leva med. Det viktiga är att det finns lite spalt och att det ligger bra. Det är lite coolt ändå tycker jag. Helt okej. Okay. Sen blir det lite visuella luringar. Det ser ut som springan här är jättestor, men det är det inte. Det är att röret kommer i 45 graders vinkel ungefär. Men jag är nöjd. Det duger gott till det här.